Vi läser texten En stressig dag. En stressig dag. Han vaknar klockan 6. Han duschar länge. Sen fixar han frukost. Han ställer mjölk, bröd, ost och smör på bordet. Barnen vaknar 7:15. De är trötta. Alla sitter vid bordet och äter. Skolan börjar 8:00. Det är bråttom. Barnen går till skolan. Han släcker i huset och låser dörren. Det är mörkt och kallt ute. Han springer till bussen. Jobbet börjar 9:00. Han hämtar barnen på fritids efter jobbet. De åker och handlar mat. Barnen är trötta och gråter i affären. Han är stressad. Barnen gör sina läxor efter maten. Han diskar och tvättar. Han somnar i soffan 10:00. Han längtar till helgen.